had no place to be. What's up, guys? It's Monday, and today we got shitloads to do. For starters, we have like 14 short movies that we need to make today. So, and that adding up to a lot of other things that we need to do. But first of all, the 14 movies. So let's go. Kör vi nu? Nu kör vi, latte! Latte. Tja gubben, hur är läget? Hur bra? Det är grymt. It's time for the third movie. Sorry, så vi har verkligen... Vad sa du till mig? Alltså, fotat som... Vi vet inte mycket. Okej. För det första, jag är här för att ge kärlek. Okej, let's make the fourth movie. Jag med. Yes. Hej, mitt namn är Nicole och jag jobbar här på Levi's store i Skrapangallerian. Så. De kan rätta. Den andra som jag varmt rekommenderar är femrätt skinny. En femrätt damfemrätt så att säga, som är lite högre i midjan och lite smalare i benet. Det som jag det. In mot röret liksom. Vänta. En dolly för 90 spänn. Ja, du måste ha skateboardhjulen hemma. Du får source dem i så fall. Det är för att jag hade skateboardhjul som du var 90 spänn. Annars får man köpa det också. Okej, berätta nu. Hur gör man? Ska jag filma det? Eller ska jag rita det? Ja, jättegärna. Ska vi bara ha papper? Här på tror det blir bra. Okej, man börjar med en plyfaskiva. Ja. Under plyfaskivan sätter man två balkar som ser ut som ben. På de här balkarna så fäster man skateboardhjul. Vinklarna, sen så lägger man rör som de rullar på. Här på ställer man en tripod. Enkelt. Jana. Världens sämsta ritning. Men. Grym. Så gör man en tripod på 190 kronor ifall man har skateboardhjul. Six movies left. 7 movies left.